någonting. Markkanen, där har han gjort många mål och han gör ännu ett. Favoritpositionen för Markkanen, 2-1 AIK. Jubel på hemmaläktarna. Eero Markkanens 8:e mål, det andra målet han gör som inhoppare. Det här är hans önskeläge. Ja, men så är det. Och det är en ganska lätt passning från Ishizaki, men han frigör liksom Markkanen och ger honom tid att kliva in och dra till med vänsterfoten. Vilka mål vi har fått se i matchen. Ja, detta är ett väldigt, väldigt bra avslut från Markkanen. Ett klassmål av finländaren fram till 2-1 AIK.